I den här övningen ska vi gå på vernissage bland deltagarnas favoritträd som de hittar på platsen. En övning som fokuserar på medveten närvaro, observationsförmåga och också föreställningsförmåga. Nu ska vi ut på upptäcktsfärd. Jag vill att ni båda går och hittar varsitt favoritträd. Ett träd som ni tycker särskilt mycket om eller som är särskilt fint. Och sen tänker jag att vi ska gå och titta på dem tillsammans. Vilken spännande plats vi har kommit till. Eller hur? Vad är det här för något? Ja, men jag valde det här trädet för att det är så himla fint hur det har liksom gått i sönder, lagt sig över som en slags portal här över den här lilla stigen. Och verkligen kunnat överleva. Och sen samtidigt så är det såna här magiska grejer som uppbrutet träd, svampar som växer och till och med ett litet handtag här som man kan hålla i. Och så ränderna i barken. Det är fantastiskt. Ränderna i barken, ja. Vet du vad det är för slags träd? Det är ett körsbärsträd. Det är jag ganska säker på. Det är precis vad det är. Ja, nu står vi ju vid ett betydligt mycket större träd. Mm. Vad var det som fick dig att välja det här trädet? Ja, det stora, alltså att det är så stort och det är så skönt och det har så många små konstverk att bjuda på. Så det är, bara titta på det bladet så ser du hur vackert det kan bli. Det har så mycket, jag har så många frågor så jag vet inte var jag ska börja. Jag tycker det är härligt också att höra när vinden går igenom då bladen rasslar. Precis. Vet du vad det är för slags träd? Ja, det vet jag. Det är ett limträd. Ja, precis. Den här övningen är en jättebra ingång till att börja prata om träd. Så att är det så att du sitter på kunskap om naturen, väv gärna in det i övningen.